en webbplats som har anpassat sin produkt till användarna för att lösa ett dagligt problem. Och vinnarna är alltså... Dagens Växjö! Växjö, expansiva Växjö, Sveriges grönaste stad. Här kommer pågarna. Fyra Växjö och en Tingsryd. Om man inte fel på det. Vi måste innan vi måste bara kolla, ni håller på med dagens alltså. Vilken är den absolut godaste middagen om man ska käka något riktigt småländskt denna fredag? Oj. Kroppkakor. Småländskt vet jag inte. Vi gillar pizza. Det blir pizza! Vill ni ha ett riktigt småländskt ikväll, Sverige, Danmark och vem nu är som tittar på webben? Pizza! Får jag fråga en sak som vi funderade på när vi, nej, och framförallt juryn funderade över när de tittade på ert bidrag. Hur har ni liksom hittat datan som ni läser av, som ni skrapar? Det är restaurangernas egna hemsidor. Jaha, så ni... vi har skrivit ett verktyg som automatiskt bara plockar in det där. Okej, okay, så ni spindlar dem helt enkelt? Ja, exakt. Mm. Och då vet alla här i publiken, de bara, ja just det, spindlar, ja exakt. Ja, exakt. Har ni många besökare? För ni har ju också byggt en app. Ja, precis. Men det har, vi har ju sett, vi har varit med i lokaltidning och så vidare. Så man ser ju liksom att det går upp lite i statistiken lite då och då. Så det är kul att se att folk använder det. Får jag fråga en annan sån här? Vad är affärsmodellen i det här? Restaurangerna. Hur har ni tänkt? Ja, precis. Ja. Appen är helt gratis för användarna, men restaurangerna betalar en månatlig avgift. Så ni tjänar pengar? Självklart. Det är ett UF-företag. Ah, coolt. Supercoolt. Ni har säkert förberett något ni vill säga. Är det så? Ja, vi vill först och främst bara tacka skolan för att vi har fått komma hit. Och sen självklart er också som anordnat tävlingen. Det har varit jätteroligt att vara med. Ja, det är ett otroligt spännande projekt faktiskt. Jätteroligt att dela. Otroligt imponerande. Juryn var väldigt imponerad av ert projekt kan jag säga. Ja, så grattis. Ja, tack så mycket. Hej, Växjö!